om makten här på jorden. Goliat har antagit utmaningen och har med list och med hjälp av sin magiska yxa besegrat både jord och vind. Därtill har han också lyckats få vattnet att tro att elden är ute för att bli ensamhärskare. Men i sitt möte med elden har Goliat det riktigt hett om öronen. Aj! Aj! Sluta, jag har ett bud till dig! Bud? Bud till mig? Ja. Jag har ett meddelande. Men se så! Spott ut! Jag vet inte om jag vill. Vad är det här för larp? Du svedde näsan på mig. Äsch, det var väl inte så farligt. Säg nu! Vatten lät meddela att du kunde dra dig tillbaka. För han vill vara ensam härskare. Va? Va? Vad sa du att du sa, sa du? Han har blivit tokig. Ska han bli diktator? Nu blir jag så arg så jag får feber. Vad sa han mera? Ja, inget mer. Än att han nog skulle spöa upp dig en vacker dag. Nej nu, vänta bara. Jag tror nog att det går vägen. Hör du ditt skvalpskrälle? Tror du att du är starkare än jag? Är det någon som ska ha makten här på jorden så är det väl jag? Komma här och mena på. Nej, nu. De försvann. Människorna har segrat. Ja, Goliat vann en stor seger. Nu kunde människorna värma sig vid en eld igen. Släcka sin törst med det livgivande vattnet. Och odla sina grödor i den besegrade myllan.